Idag är det 3 månader på dagen sedan terrorgruppen Hamas blodiga attack mot Israel den 7 oktober då 1200 israeler och utländska medborgare dödades och 240 personer togs som gisslan. Israel svarade då med att direkt starta krig mot Hamas. Under de här 3 månaderna så har över 20 000 palestinier dött i Gaza till följd av kriget. Och vi ska prata mer om kriget nu och hur det har utvecklats. God morgon och välkommen, Anders Persson, lektor vid Linnéuniversitetet och expert på Israel-Hamas-konflikten. Hur skulle du sammanfatta de här 3 månaderna? Alltså, det är ett nytt kapitel i Israel-Palestina-konflikten. Det är ett nytt storkrig i Mellanöstern. Frågan är nu bara hur illa det ska bli och hur stora åverkningar det ska få för Mellanöstern och för övriga världen, inklusive vårt eget samhälle här i Sverige. Och såklart också hur det ska sluta, för det här har ju förutsättningar att bli ännu ett sånt här evighetslångt krig i Mellanöstern som kan pågå i årtionden. Vad står vi i kriget just nu? Just nu står vi i en väldigt oklar fas. Israel har ju genomfört en stor markoffensiv, en omfattande bombkampanj i Gaza som är en av de mest omfattande i hela världshistorien. Och det är därför vi har så många döda i Gaza tillsammans med att det är ett av världens mest tättbefolkade områden. Israel i dagsläget har dödat en av Hamas topp 10-ledare, fritagit eller förhandlat fritt ungefär knappt 50% av gisslan och slagit ut ungefär 30% av Hamas stridande personal / terrorister på 3 månader. Så det ger ju lite av en hint om vad som finns kvar här från Israels sida. Mm. Och sen kan man ju säga det från Hamas sida också. De ville ju från början sätta hela regionen i brand. Lyckats med till en viss del, men inte ett regionalt storkrig än. Men det kan ju fortfarande ske. Plus också att Hamas vill nu ha en vapenvila som är fördelaktig för dem. Det ser inte ut som att de kommer att få det. Så väldigt mycket oklarheter här. Väldigt svårt att veta var vi står om 3 månader eller om 1 år. Så är det. Kan man säga att någon sida har övertaget just nu? Svårt. Alltså, Israel har ju övertaget i så mått att man har liksom slått ut väldigt mycket av Hamas militär kapacitet i norra Gaza. Å andra sidan vet vi om att lärdomarna från Irak och Afghanistan var ju att det verkliga kriget där började ju när västmakterna trodde att de hade vunnit. Så det är mycket möjligt att det ännu värre kriget, gerillakrig och sådär, kan börja i Gaza i en efterkrigsfas. Precis som Karin sa i förra inslaget när du pratade med henne, väldigt oklart hur Gaza ska styras i framtiden. Och det gör ju att det är många, många frågetecken och alla förutsättningar för en väldigt långvarig och långdragen konflikt. Det var ju tisdags som man lyckades slå ut den här högt uppsatta Hamas-ledaren i Beirut i Libanon. Dödades han. Vad betyder det för Israel? Fjäder i hatten, en skalp. Viktigt inrikespolitiskt för Israel att kunna visa sin opinion att man klarar av att slå ut Hamas politiska och militära ledarskap som man har lovat. Men här har ju Israel klättrat upp i ett väldigt, väldigt högt träd. Och som jag sa, 9 av 10 ledare är kvar. Och vi vet ju att det tog amerikanerna 10 år att få Bin Laden, 20 år att få hans efterträdare Zawahiri. Och den tredje snubben är fortfarande vid liv. Och i Hamas fall har de ju alltid kunnat ersätta sina ledare tidigare. Jag återstår om de kan säga om de kan göra den här gången också. Vad tror du om det då? Tror du att det kommer vara så? Jag sa om Israel dödar en eller ett par Hamas-ledare så tror jag att man kan ersätta det med tiden. Men om man skulle kunna slå ut hela ledarskapet, då tror jag att det blir svårt att ersätta det. Mm. Vem var den här personen? Det där är Salah al-Aruri som var en av de högst uppsatta Hamas-ledarna. En av grundarna för Hamas militanta gren och verksam utanför Gazaområdet. Så det är oklart om han har någon roll eller hade någon roll i terrorattacken. Förmodligen hade han inte det, men det är svårt att säga. Han var också ett av Hamas viktigaste ansikten utåt. Så han gav ofta intervjuer för Al Jazeera och så vidare. Det innebär att han var exponerad eftersom att han rörde sig liksom ovan jord och åkte från ett land till ett annat och från en tv-studio till en annan och så vidare. Och av allt att döma så möjliggjorde det för Israel att kunna spåra honom och sen eliminera honom. Tror du det finns fler höga Hamas-ledare som har det beteendet just nu? Eller var han ja, men några har ju den rollen. För några måste ju vara ansiktet ut. Och några måste ju kunna tala med medier och så vidare. Och de är ju såklart extra exponerade och löper större risk för att bli likviderade än de som sitter i tunnlar under Gaza.
Anders, många är förstås oroade att den här konflikten sprider sig nu i Mellanöstern. Hur ser du på risken för det? Den har ju redan spridit sig i så måtto att detta här egentligen är ju ett multifrontskrig som vi ser ske i Libanon, på Västbanken, i Syrien, Irak, Iran. Vi ser ju en stor spänning kring sjöfarten utanför Jemen och så vidare. Så på så vis har det redan spridit sig. Men det är ju inte ett regionalt storkrig än. Men Israel har ju sagt till exempel att man kommer inte att attackera Hezbollah och trycka bort dem från den israeliska gränsen, alltså Israels norra gräns, ifall en diplomatisk lösning inte nås. Så det skulle ju kunna vara ett sätt att det här eskalerar. Och då kommer det ju ske under ett valår i USA med en kraftigt försvagad Biden, en kraftigt förstärkt Trump. Så återigen, alla ingredienser där för en perfekt storm. Ja, vi måste prata mer om det, men om vi tittar på kartan här först, Anders, var är risken störst att den det kommer att bränna till? Den är störst i Libanon, alltså gränsen mellan Libanon och norra Israel, där Hezbollah är aktivt, på samma sätt som Hamas har varit aktivt längs gränsen mellan Gaza och Israel. Och Israel vill ju trycka tillbaka dem ett 20-tal kilometer in i Libanon för att då få en buffertzon och omöjliggöra att Hezbollah ska kunna gå över gränsen och göra någonting liknande som Hamas gjorde den 7 oktober. Mm. Och de har sagt att man kommer göra det med våld om inte det går att lösa diplomatiskt. Spelar det in att den här höga Hamas-ledaren dödades på libanesisk mark? Kanske. Alltså det gör ju att en instabil situation i Libanon blir ännu mer instabil. Så det bidrar ju inte till någon fredlig utveckling där. Och å andra sidan kan man säga att insatserna redan före hans död var väldigt höga. Och problemen har ju egentligen inte med honom och hans närvaro där att göra. Utan det finns mer grundläggande problem. Och de kan man ju dra sen en tektakel till Iran och så vidare också. Mm. Du var inne på hur länge det här kriget kommer att pågå. I början pratar man om månader, veckor till och med. Precis. Men nu pratar vi om år. Nu talar vi om år, ja. Och det som är, och egentligen kan man ju säga att kriget i Gaza har ju pågått egentligen sedan 1948, sedan Israel bildades. Så det här är egentligen en ny fas och ett nytt kapitel i det. Var det kommer att sluta, väldigt oklart. Men vi vet ju av historien att alla krig löses. Antingen genom att den ena sidan besegrar den andra eller genom att någon typ av fredsförhandlingar lyckas. Men ännu är vi inte där och man kan ju tänka sig i den bästa av världen att Saudiarabien kommer in och erbjuder liksom Israel någon typ av fredsavtal och palestinierna någon typ av positiv vision för framtiden. Exakt var Hamas ska passa in i en sådan lösning, svårt att säga. Ja, man vet ju inte vad som kommer att hända. Fred blir det förmodligen, men frågan är till vilket pris. Om du gör någon slags för- och emot lista, Anders. Vad talar för att det här kan komma att lösas inom överskådlig framtid? Det talar för att det kan komma att lösas är att många stater i regionen, alltså även många arabiska stater, det gäller Egypten, det gäller Jordanien, Saudiarabien, Förenade Arabemiraten, har ju ett intresse av att det här ska lösas. Man vill ha lugn och stabilitet. Man är väldigt mycket emot Hamas och liksom den militanta islamism som Hamas står för. Så det talar ju för. Mm. Och egentligen de allra flesta länder i världen vill ju inte ha höga oljepris, man vill ha en fungerande handel och så vidare. Men länder som Ryssland och Kina kan ju dra slutsats att de tjänar på att försvaga USA och västmakterna i Mellanöstern för att kunna tjäna på det på andra håll, till exempel i Ukraina. Vladimir Putin är den största vinnaren av det här kriget hittills och Ukraina är en av de största förlorarna. Mm. Och det är oklart exakt hur Kinas tankegångar går, men här ser vi ju konturerna av global stormaktspolitik och fördelar hit och dit och så vidare. Mm. Och mot det, bara titta på hur det ser ut idag, alla påverkas och ja, det påverkar en hel värld. Stort tack Anders för att du kom till Nyhetsmorgon.